Hej och välkomna till Jessica och Olivia skapar. Jag heter Jessica och jag bor på Gotland tillsammans med min sambo och våra två katter. Jag gör en videopodcast här på YouTube som handlar om mitt kreativa skapande. Mest stickning, sömnad och annat handarbete. Ni kan hitta mig på Instagram som Jessica Olivia skapar och på Ravelry som Jessica Olivia. Nu har det varit ungefär lite mer än en månad sedan jag spelade in sist. Och jag har verkligen försökt att nu ska jag spela in och sen så har det hamnat massa annat före. För att maj och juni månad är ju jättemycket att göra i trädgården och sen ska det vara studenten och skolavslutningar och ja, sommarfester och allt möjligt inför semestern. Så nu äntligen, veckan innan midsommar här, så har jag äntligen tid att sätta mig ner och spela in ett litet avsnitt till er. Idag kommer det bli ett kortare avsnitt tror jag. Lite kortare än jag brukar. För att jag har inte hunnit göra så jättemycket. Jag gör ju någonting kreativt varje dag, men tiden blir kortare när jag har annat att göra också. Men det som har hänt sen sist är ju att vi har blivit mer än 500 prenumeranter här på YouTube. Woohoo! Så det är jag ju jätteglad över, att ni vill hänga här med mig och alla fina kommentarer som ni skriver. Och det är därför som man vill fortsätta. För att det är inte bara en envägskommunikation liksom, till er, utan att ni kommenterar tillbaka och att ni engagerar er i... Ja, vi engagerar oss i varandras projekt och så vidare. Både här på YouTube och på Instagram. Och en del av det var ju att jag var med gjorde gästinlägg på Stickarna i maj. Och det var ju också jätteroligt. Och då kom det ju en hel del nya följare på i alla fall Instagram. Sen är det lite svårare för folk att nå hit till YouTube. Men prenumererar du inte på min kanal här på YouTube, så gör det jättegärna. Så vi kan bli ännu fler och sprida till ännu fler som är intresserade. Och för att prenumerera måste man ha ett konto. Och har man ett Gmail-konto så är det jätteenkelt att koppla det till sitt Google-konto. Och då kan man ju prenumerera, man kan följa personer på YouTube och man kan spara videos som man gillar och leta efter videos som man har gillat tidigare och organisera olika album och så vidare. Så gör det jättegärna. Men förra gången sa jag att när vi har nått 500 prenumeranter så vill jag ge någonting till er, för att ni är så snälla och härliga som vill följa mig. Så ja, vi börjar dagens avsnitt med att en giveaway helt enkelt. Och först så tänker jag visa er det blir en vinnare, eller en som får en gåva av mig. Och ingenting är sponsrat, utan det är saker som jag har köpt eller gjort själv. Så jag tänker att lite ull kommer jag lägga in i giveawayn. Och jag tänker att en härlig färgkombination som är lite vårig, lite somrig. En lila och en ljusbeige grå ramofinull. Perfekt till ett par vantar eller någon fler förstickning eller sådär. Den lila
är som en ljungfärgad lila. Eller mörkt syren lila. Och den färgen heter 0473. Och den ljus beige gråa, naturfärgade tror jag att den är, med lite varierade liksom. Ja, lite olika färger i. Den heter 4078. Och jag tror att de skulle passa bra tillsammans med flerfärgsstickat. Så den här är en av premierna i giveaway. Och till det så har jag även sytt. Och jag har sytt en projektpåse. Ni som har hängt med mig här ett tag vet att jag färgar tyg ibland. Med växttryck, så kallad ecoprinting, kallas det på engelska. Så det här tyget som är högst upp här, det är ett bomullstyg som jag har färgat. Och bladen som ni ser är kastanjeblad och bakgrundsfärgen är färgat med granatäppelskal. Och det är på båda sidorna. Med lite olika. Så ser den ut. Botten är ett tyg som jag har köpt på second hand. Som är ett linnetyg. Som jag tyckte passade väldigt fint ihop. Som en ganska stadig projektpåse. I en mellanstorlek skulle jag säga. Man skulle lätt få plats med en sjal eller en tröja skulle den också få plats. Men en god påbörjan på en tröja eller en sjal eller ja, vad som helst. Sen fodret. Ett småblommigt tyg som jag också köpt second hand. Och sen så, det är svårt att visa, men det är lite fickor och så inåt i. Och sen är det som en dragsko som man kan knyta ihop. Så en av er kommer att få den här projektpåsen och två nystan finull, Rauma finull i de här två färgerna. Så jag hoppas att ni vill vara med på min giveaway så ni har chansen att vinna denna gåva från mig. Så för att delta i giveawayn ska ni följa mig på Instagram på Jessica Olivia Skapar och prenumerera på mig här på YouTube. Samt att skriva en kommentar under videon. Så under dagens video skriver ni en valfri kommentar. Då är ni med i utlottningen. Och sista datumet att vara med i utlottningen kommer vara söndagen efter midsommar. Och jag kan skriva vilket datum det är. Då kommer jag dra en vinnare. Så jag hoppas att ni vill vara med på min lilla giveaway för att fira 500 prenumeranter. Yes! Då går vi vidare. På mig idag har jag en blus eller en topp som jag har sytt förra sommaren. Det är en Gilbert topp från Helens Closet, eller Helens Closet som har designat mönstret. Jag tänker lite nämna det lite snabbt. När det gäller det stickade har jag egentligen inte lagt upp så mycket nytt utan fortsatt på de projekten jag hade igång sist. Och någonting som jag sticker på ganska mycket är min Field Day Cardigan av Osetta. Det är ju en cardigan som stickas fram och tillbaka med en
drop shoulder konstruktion. Och den blir som en V-ringad hals. Jag sticker fram och tillbaka på kroppen. Jag har en sån bit på kroppen som jag har stickat. Och jag har precis stickat andra knapphålet. Ska stickas ett knapphål till. Så får jag se hur lång den längden blir. Och sen så ska det stickas armar. Så tänker när detta nystan är uppstickat på kroppen så ska jag lägga upp för armar. Och det här är en väldigt fiffig konstruktion tycker jag. En ny konstruktion som jag inte har stickat förut. Man stickar ju knappkanterna samtidigt som man stickar på kroppen och sådär. Och att det blir arm eller axelsömmen bak blir lite sluttande, så det blir liksom inte en helt ungefär som jag håller upp nu, så blir själva sömmen bak. Och sen har jag inte sytt ihop, men man stickar själva nackbandet först. Man stickar inte nacken och nackbandet och ryggen liksom tillsammans, utan man stickar ihop längst bak i nacken. Sen stickar man ihop liksom allting tillsammans. Ja, lite svårt att förklara. Och vi vill inte delge hela mönstret. Men en jättefin, rolig konstruktion. Bara lite tradigt fram och tillbaka i slätstickning. Men det här är ju verkligen en cardigan som jag vill ha i min garderob. Så den här kommer jag ju säkert på mig varje dag i höst. När den blir klar. Så det här vill jag ju verkligen ha klar. Liksom. Jag har pratat om det här förut. Men garnet är ju en BFL Masham DK från Wool & Twine. Som det är ett handfärgat, naturfärgat garn. Går ganska långsamt fram och tillbaka på stickor 4 i mitt fall. Men jag kämpar vidare med den. En annan tröja som jag kämpar vidare med är min Step by Step sweater. Design från Florence Miller, eller utgår från hennes design. Ett gratis mönster på Ravelry. Som jag stickar i mitt handspunna garn. Jag har stickat så jag har delat av för kroppen tills nystanet tog slut där, så att ungefär 8-10 cm på kroppen. Och sen nu håller jag på och stickar på ärmen. Så nu är det nog snart dags att börja på resåren. Och sticka nästa ärm. Det här är vad som är kvar av nystan nummer 3. Så jag hoppas verkligen att det kommer räcka nu. Jag kommer nog att kunna sticka ribben också med det som är kvar här. Jag tror att det är dags för det typ nu. Kanske ska jag göra några fler minskning. Och sen har jag en härva som jag har spunnit upp. Och sen så har jag fiber för att spinna en härva till. Så att totalt 500 gram.
som jag, ja, jag hoppas verkligen att det räcker till. Annars får den bli lite, inte helt för lång, men jag tror att det ska räcka. Här har jag ett helt obrutet nystan. Och sen så har jag en påse med ospunnet fiber. Det här är ett fiber från Fru Valborg, Fireside. Och jag såg att hon har sålt slut på det fibret, så det finns inte kvar i hennes webbshop längre. Så jag hoppas verkligen att det kommer räcka till här. Det är ju det som, det är ju svårt att liksom uppskatta lite när man köper fiber. Man, ja, man vet inte hur mycket det blir i slutändan. När man inte riktigt vet vilket projekt man ska göra heller. Ja, men jag hoppas verkligen att det räcker. Ja, men den här går ganska snabb att sticka, så att den här ska jag ta tag i när lite annat är färdigt. Någonting som jag har stickat lite på sist också är min No Frills cardigan. Och det är ju en raglan cardigan, fram och tillbaka den också. Så den här har ju liksom varit lite samma, inte samma konstruktion, men lite samma fram och tillbaka liksom som Field Day. Cardigan. Så att den här har, ja, inte varit jätteprioriterad, men jag har gjort, ja, men stickat lite grann ändå tycker jag. Och den sticker ju på stickor 3, så det här går ju långsamt. Nu blir ju värmen längre och längre. Om man ska komma ihåg ökningarna. Det ska ju ökas på ojämnt antal varv på framstycket som är i raglan. Så att man måste hålla koll på både raglan och öka på för framstycket. Stickar i nutiden färgen Skogsrå och Knitting for Olive Soft Silk Mohair i en grön matchande färg. Jag visade sist att jag höll på med en socka sist. Den har jag inte stickat någonting på. Det är smörbacken sockar Erika Guselius. Men de här är ju perfekt sommarstickning, så de kommer jag vilja ta tag i nu också. Garn färgat av minihärvorna och storhärvan. Men det projektet som ligger först i pipen just nu är det som ligger i skålen här. Det börjar närma sig en födelsedag och jag har tänkt att jag skulle sticka en gosedjurshäst. Nobody Horse från Knitted Animal Friends boken av Louise Crowther. Och jag stickar nu på sista benet på hästen. Så ja, jag kan också visa att jag stickar i Chaplin Stonewash, ett bomull och akrylgarn. Så vi har två ärmar, ett ben, en kropp, ett huvud, två öron, massa svans och man. Den här ska ju monteras ihop till en häst och ska fyllas med stoppvadd. Så det ska bara sticka klart benet här, så ska jag börja montera. Och efter det ska jag sticka kläderna till hästen också. Hästen ska få en t-shirt och hängselbyxor. Den ska likna jeans hängselbyxor. Sen får jag se om jag orkar med att göra ett par skor också till hästen. Och det ska bli en födelsedagspresent till en snart 2-åring.
Och det är väl det som jag har stickat sedan sist. Jag har sytt lite också. Till mors dag så sydde jag en klänning till min mamma. Jag har lovat henne ganska länge att jag ska sy en klänning. Och hon hade lite önskemål om att det skulle vara en klänning i ett stretchigt jersey-material. Det skulle vara V-ringad och ja, med längden och lite A-linjeformad sådär. Så då försökte jag hitta ett mönster som skulle passa, hittade ingenting. Så då fick jag designa ett eget mönster. Och hjälpa av lite YouTube-tutorials hur man gör V-ringningen och sådär. Så sydde jag en klänning till henne. Som hon fick på mors dag. Tyget är ett helt fantastiskt bomulls jersey tyg från Nuppo, som är ett finskt företag som jag köpte på Sy- och hantverksfestivalen i Stockholm i våras. Den har legat i stashen ett bra tag. Men nu tog jag tag i och sydde en klänning. Och jag har inte den här, så jag visar bilder här under tiden hur den ser ut. Ganska enkel modell, men eftersom jag har designat allting med hennes mått och så själv, så tog det ändå en liten stund att göra. Så jag är väldigt glad för den, och hon är väldigt glad för den också. Jag tycker den var väldigt fin. Sen har jag sytt lite smått till hemmet och så också. Jag har sytt kuddar med ullstoppning. På Gotland har vi ett ulltvätteri som heter Ullkontoret. Och de tvättar ull och gör vissa produkter eller ja, av ullen. Nålfiltad ull och kardad ull och allt möjligt. Men de har också det som inte kan göras någonting med, förädlas eller när för smutsigt, för mycket, ja. Ja, säljer de som stoppning till kuddar. Så då har jag köpt kuddstoppning hos dem. Och sen så har jag sytt kuddfodral av såna här, så här gamla bomullslakan, så här tjockt bomullstyg. Fast ändå så här mjukt fast tjockt bomullstyg. Ni vet säkert vad jag menar. Så sydde jag liksom som fodral och så här fyllt med ullen och sytt ihop. Och sen så har jag ju ett vanligt kuddebedrag eller örngott över det. Så det har vi i sängen. Och så sydde jag några stycken mer. Ja, de som är i sängen är ju standard rektangulära. Men sen har jag sytt några till soffan också som är mer kvadratiska. Jag kan visa en bild, jag har inte mer några här att visa. Men de är ju riktigt härliga att sova på, så det kan jag rekommendera. Att köpa ullstoppning, eller det kanske finns på fler ställen. Att göra kuddar av. Jag har också växtfärgat lite här om veckan. Och eller precis när alla bladen började slå ut så började jag med lite växtfärgning. Och det är ju den här metoden som jag har pratat om tidigare, som kallas för ekoprinting eller ekotryck. Där man betar, förbehandlar tyget först och sen gör avtryck med ett blad, blommor, växter i naturen. Här var ett experiment med olika blad. Vissa blad bättre avtryck än andra, men eftersom jag har valt en bakgrundsfärg här så ser de ändå fram. Här är ett linnetyg. Nu ska sy till en löpare. Ska fixa till kanterna så det blir som en löpare på bordet. Här har jag färgat med
Björklöv. Här ser man att den inte haft någon bakgrundsfärg, så har det smetats ut lite med färgen, men det blir en häftig effekt också. Ett tunnare bomullstyg. Kanske får bli en scarf en liten nu. Ett linnetyg. Och det är hundexing. Jättefint avtryck tycker jag. Jag kommer bara kunna ha som en hänga på, som en tavla på väggen. Eller hur? Men också som en del i ett kuddfodral eller ett projektväska eller sådär. Här är också samma tyg fast lite andra blommor. Vit sippa här i mitten och lite olika blad och så. Lite provlappar, lite experiment. Sen hade jag även lite silketyg som jag också har färgat på. Det här blir också som en provlapp kan man säga. Det är helt fantastiskt. Tryck tycker jag. Det blir som guld. Det här är johannesört. Och är ju en någon som en när man bryter johannesört, då blir det ju som blir precis som den här färgen liksom. Som en saft liksom i. Och på det här silketyget så blir det ju verkligen fantastiskt, det blir så glimmar verkligen som guld. Det här är jag var verkligen supernöjd. Alltså det var rent tur eller vad ska jag säga. Jag bara experimenterade och det blir jättefint verkligen. Jag har köpt lite mer silketyg som jag tänker att jag ska färga och sy en kjol i liknande mönster. Liknande färgning. Det var ett urval av det som jag har färgat. Förutom till step by step sweatertröjan så har jag ju spunnit lite annat garn också. Med lite annat fiber som är mitt garn. Jag visade sist att jag köpte en mixpåse med nutida fiber. Då har jag spunnit upp 5 stycken av de färgerna. Lite olika små nystan. Så den här tänker jag blir ju perfekt som flerfärgstickning i något projekt. Jag har inte tänkt något speciellt projekt utan det var roligt att spinna olika fiber och se hur det blir uppspunnet. I lite olika nyanser. En sån här väger ungefär 15-20 gram ungefär. En liten härva. Och jag har spunnit ungefär sportweight. Jag vill också visa en grej till. Att jag har använt lite inköp. Jag har köpt Anna Bauers bok om hönsesnick. Eller det är den andra boken, Hönsesnick Forever. Som jag har köpt. För det finns ju mönster men också ett gediget mönsterbibliotek. Så det finns ju jättemånga olika mönster, liksom bådar liksom med olika bådar för att använda till flerfärgstickningen i hönsestricken helt enkelt. För jag blir jättesugen på att
sticka en barnkofta i hönsutstick till den här blivande tvååringen också. Vi får se om jag hinner sticka den innan hennes födelsedag. För att jag fick vänta nästan 2 veckor på både boken och garnet. För jag köpte både boken och garnet från en större online-bokhandel, kan man säga. För de hade lite extra pris på garn just då. Och då tänkte jag, ett garn som funkar bra till ett barn och som föräldrarna kan tvätta i tvättmaskinen. Ja, men då tänker jag Järbo Astrid kommer på då. Och det är ju en superwash ull. Så jag har valt de här färgerna. Som jag ska använda till en hönsutstrik kofta till den här snart 2-åringen. Och Anna Bauer har ju ett mönster i boken. Jag visste inte riktigt vilket garn som rekommenderar i boken. Och jag var inte så sugen på att sticka en barntröja nerifrån och upp. Vet inte riktigt, nu har jag inte läst om den stickar fram och tillbaka eller om det man stickar och stickar. Men jag hittade i Järbos barnhäfte arv så finns det en barntröja. Kan den heta Kärn? Ja, annars skriver jag. Jag kan visa en bild på hur den ser ut. Och det är en barntröja som är designad i Astrid. Och det har ett rundstickat ok som är lite fleferstickat från början. Och sen så är det fleferstickat ner till och på ärmmuddarna. Jag tänkte att jag skulle ta vissa border som finns i det mönstret redan. Och sen lägga till lite olika djur och lite olika små border och sådär inemellan. Så tänker jag, en kombination kommer vara rosa och röd till exempel. Och jag tänker vit och den aquagröna och vit och sinapsgul liksom. Att det ska vara 3 färgkombinationer ska det vara som i olika färgblock och sådär. Så det håller jag på att planera nu när jag har fått garnet planerat. Jag har aldrig gjort hönsestick förut liksom och aldrig stickat en kofta heller, så det ska bli lite så. Men det krävs nog lite matte och så, men det ska bli ett roligt projekt att komma igång med nu också. Men först ska Noah the Horse bli klar. Sen ska jag börja med hönsestickkoftan. Yes. Och det var väl det som jag tänkte prata om idag. Nu hoppas jag att jag inte har pratat alldeles för snabbt. Vi har hängt med lite grann i alla fall. Att ni vill vara med på min giveaway. Att ni följer mig på Instagram, prenumererar på YouTube och skriver en kommentar. Så är ni med i utlottningen av giveawayn. Så hoppas jag att vi ses bara om några veckor igen. Hoppas jag på. Då har jag nog förhoppningsvis lite mer saker klart. Så tack för idag. Så hörs vi. Hej då.